Äntligen klar. Efter dammsugning, upphängning, torka golvet, då är man allt klar. Och bildkraftskillarna och tjejerna, de är välkomna till Frejgatan 103. Ni vill inte veta vad som finns bakom den där draperiet där borta. Men gud vad rent det var. Allt är rent och snyggt. Ingen skräp på golvet. Ingenting. Titta. Allt hänger prydligt. Och så våra nya bildvisningshörna. Så där. Välkomna bildkrafterna. Vi ses imorgon. Hej då.